Och avslutningsvis då har vi olika färger vid signalerna. Så i det så skriver vi P olika. Och då har jag två stycken alternativ. Antingen så får jag rött först och sedan grönt. Eller så får jag grönt först och sedan rött. Så då ska jag summera sannolikheterna för de här båda alternativen. Så då har vi först då 0,60 multiplicerat med 0,40 som symboliserar den där vägen ner. Och så sen ska vi lägga till den multiplicerat med den, alltså 0,40 multiplicerat med 0,60 lika med 0,24 adderat med 0,24 lika med 0,48 som är detsamma som 48%. Så antingen svarar vi 0,48 eller så skriver vi 48%.